Naja, ihr heißt der Jean-Michel Backlund. Ein Grießbund von Fronneste Botten. Ja, vad brukar du dricka till julbordet då? Man kan ju alltid lyxstillena lite. Du vet att lite i vardag så kan man ju ta kanske en öl till maten. Men det är ju bara julen en gång i år i paja 6. Så man kan ju slösna lite mer och ta något finare. Så kan ju ta 5-6 öl kanske. Ett sixpack går också snabbt till paja 6. Ja, du brukar inte dricka vin till julbordet då? Vin? Nej, det piss dricker jag aldrig. Det är nog bara att jag slöt pengar på det till alkohol, för att alkohol hela tiden smakar rätt i kun och harapiss. Nej, vin kan man dricka i kyrkon, för där är gratis på jag säkert. Men brukar man inte dricka mycket vin i dina hemtrakter då? I Nykabin? Nej, där har jag bara brandvin och öl och det. Och vad är nu bättre än det? Ja. Vin i Nykabin. Nej, nu ska jag fara till Fösi. Få några hjort idag. Och ett barn har pjassat.